varför vi inte kan vara runt omkring människor. Och det känns konstigt i samhället, systemet, i grupper. Och vi är starka, drivna individer. Och många är svaga, hjärntvättade. De vill passa in. De vågar inte säga det de tycker, det de känner. Och gå på sin väg. Utan de har mycket rädslor. Saker som stoppar. Och de vågar inte möta sanningen. Möta sig själva. Jag tror att de är programmerade. De är programmerade av systemet, av matrixet. För allt är ett program. De vill ha oss i det här. Det är som ett fängelse. Kolla alla lägenheter, alla hus. Alla rum, kök, vardagsrum. Du går ut, du går in i systemet. Du rör dig runt. Du jobbar 9-5. Och många har tappat sin identitet, sig själva. De är programmerade av Matrix-programmet, av systemet, har programmerat dem. Och de har inte lyckats ta sig ut. Och vi är fria själar. Vi kan se, vi känner. Vi är inte hjärntvättade. Så det gör att vi är unika, utvalda. Vi är inte som dem. Det är som Neo i Matrixet. Och alla de här agenterna, poliserna, systemet. De tänker inte för sig själva. De har inte tankar, åsikter, utan de går på autopilot. De är programmerade. Och hjärntvättade av systemet. Av allt det här. Och de låter detta kontrollera dem. Det är vår energi. Vi har den energin de inte har. Vi har den energin som de saknar. Vi har det där inom oss. Och de har inte kunnat bryta ner oss. De har inte kunnat hjärntvätta oss. De har försökt med alla möjliga planer, strategier. Låst in oss. Förnedrat oss. Hållt på och hjärntvättat, men vi är inte hjärntvättade. Vi kan se, vi är vakna. Vi ser igenom dem, vi ser igenom allt. De har inte vaknat, de är styrda. De vet inte själva att de är styrda. Vissa vet inte själva vad de gör. De har inte kommit till insikt om sig själva. De har inte vågat. De är rädsla, de är fega. Så de tror att du är sjuk, du är galen. Nej, det är själva verket de som är galna. Eller systemet. De är inne i systemet, vi är utanför systemet. Systemet har inte kommit in här i vårt sinne. Vi kan tänka fritt. Vi kan se igenom. De går på autopilot. De lever, men är döda. De är kontrollerade av det här programmet. Av Matrix-program. Som har programmerat in som en programvara. Har gått in i deras hjärnor och de har inte tagit sig ut. Men vi har tagit oss ut det här. Och det är läskigt, det är ensamt. Man passar inte in. Så vi blir ett hot mot dem, mot samhället, mot det här systemet.
Vi blir utanför, ensamma, hatade, missförstådda. För det är så det ska vara. Det ska vara på det här sättet. Och vi bryter systemet. Vi bryter oss ur. Så nu är vi fria. Och det är som att de är fängslade. De är fast i det här fängelset. För allt är ett fängelse. Det är som ett fängelse i världen. Där vi öppnar och låser och går ut och går in. Och vi bryter liksom det här mönstret. De går rakt, vi går zigzag. Det är det som förvirrar dem. Det är vår energi, det är vår kraft, det är vår själ. Det är så många som är förvirrade, som inte vet vad de ska göra eller vart de ska gå i sitt liv, eller som låter några andra tänka och ticka för dem genom apparaterna, genom TV, genom media, på jobbet. Föräldrar, flickvän, pojkvän. Och de har inte gått igenom lika mycket. Alla går igenom olika grejer. Men vissa kan se, vissa kan inte se. Så de som inte kan se, de är fast i det här fängelset. Och de som kan se, de har brutit sig ut det här fängelset. Så det är därför vi inte kan vara runt omkring de flesta människorna. Och vi vill inte. Och det gör att de isolerar oss också. De vill separera oss. De vill ta bort oss. Därför sådana som vi blir inlåsta. Fängelse. Psyket. Utstötta. Det som nu i dagens läge, om du är stark, om du är bra, om du är duktig, om du kan tänka och du kan göra saker för dig själv, då blir du utstött. Det är som mobbning. Du får inte tro att du är bättre. Du får inte tro att du är någonting. De vill hålla nere det hela tiden. Att du ska lyssna på dem, följa deras program, system, politik. Och när du blir ledare, när du blir bättre, när du ifrågasätter allt, då förvandlas de till fienderna. Så det är våra fiender. De är inne i systemet, de är inne i matrixet. Vi hade velat hjälpa dem, men det går inte att hjälpa alla. För deras sinne är inte deras längre. Deras sinne är styrt av det här systemet, av den här apparaten, av den här programmeringen, programvaran som de har programmerat alla. Och sen om du kan se, så kallar de dig sjuk. Har du fått en psykos? Du är galen. Ta den här medicinen. Så blir du ännu dummare. Och så dödar de dig långsamt. Så de i systemet är vår fiende. För vi är systemets fiende. Så vi måste vara försiktiga. Vart vi går, hur vi går, vad vi gör. Och vi kan inte vara runt omkring dessa människor. För de är programmerade. Och deras programvara, förstår inte din programvara. Det är som Mac och Microsoft. Det är två olika datorer. Programvaror. Nike, Adidas. Två olika brand. Okej? Så vi är Mac, de är Microsoft. Vi är Nike, de är Adidas. Konkurrenter, det funkar inte. Så deras programvara är inne i matrixet.
Och de har inte lyckats sätta dit oss än. För vi är de som kan se, de upplysta. De vakna. Eller de upplysta, inte det. Ja, det är de triangeln. Så öppna ditt sinne. Och bryt dig ur. Och det kan du inte göra genom att följa alla, lyssna på alla och vara bland folk. För de flesta är blinda, de förstår inte, de är döva, de hör inte, de ser inte. De känner inte. Och de vill inte. Så det är det, de har programmerat dem. Och programmet har vunnit över dem. De har inte lyckats få dit oss än. Systemet misslyckades med oss. Och vi lyckades. Och det är därför det är byggt. Att hålla oss under kontroll. Det är inte meningen att vi ska veta, att vi ska se, att vi ska vara vakna. Men nu är vi vakna. Och nu kan vi se. Och kanske vi kan hjälpa dem att komma ut så småningom. De är programmerade i systemet. Det är inte